Vi har just haft länsstämma här i Moderaterna i Kronoberg. Och vi har avhandlat många motioner, diskuterat många idéer och framförallt så har vi idéer för en framtid för Sverige. Hur vi ska kunna förbättra det som vi tycker är dåligt. Vi såg nyligen en finansminister var väldigt nöjd när hon la budgeten för nästa år. Men vi kan se att det finns mycket som saknas. Arbetslinjen finns inte nämnd i den där budgeten. Man har ingen politik för hur man ska få fler utlandsfödda i jobb. Det finns en stor klyfta mellan inrikes- och utrikesfödda när det gäller arbeten. Och den klyftan växer. Så kan vi inte ha det. Arbetslinjen är grunden för allt välstånd. Och det tänker vi jobba mer på. Ja, nej, men vi har en regering som bara vill se att Sverige är ett fantastiskt land. Och det är Sverige. Men Sverige har också stora utmaningar som vi måste adressera. Det går bra just nu för Sverige. Sverige är inne i en högkonjunktur. Men det är inte tack vare den nuvarande regeringen utan det är trots den nuvarande regeringen. Vi har en alldeles för låg tillväxt i relation till att vi har en växande befolkning. Och vi har, precis som Katarina säger, en växande jobbklyfta mellan inrikes- och utrikesfödda. Vi behöver sätta jobblinjen, arbetslinjen först igen. Därför vill vi moderater bland annat införa ett bidragstak. Vi vill göra det mer lönsamt att arbeta. Och vi vill inte minst skapa bättre förutsättningar för jobbskaparna, det vill säga företagen. Ja, det är viktigt. Jobben är förutsättning för allt. En annan sak som vi tycker är viktigt är tryggheten. Människor ska känna sig trygga både hemma i sin bostad och när man är ute. Därför behövs det fler poliser. Vi behöver också ha poliser som vill vara poliser och därför vill vi höja löner bland annat. Men det regeringen gör, det räcker absolut inte. Man talar väldigt mycket om poliser men man gör väldigt lite. Tryggheten är faktiskt en av grundstenarna för oss människor här i Sverige. Och den har minskat. Det tycker vi är oroande. Tryggheten måste öka, jobben måste bli fler och det är därför hög tid att jobba för en ny regering.